Jag heter alltså Niklas Falk och ska spela Lasse. Relationen till Lasse och Ingas grotta har jag genom det att jag under många år har åkt förbi väg 44, heter den väl här, mellan Mariestad och Uddevalla. Och kanske för en 20-30 år sedan så stannade jag till av någon orsak. Kanske att jag såg en skylt. Och så åkte jag upp och tittade och blev oerhört fascinerad av denna lämning i naturen. Och det är säkert kanske 25 år sedan alltså. Så det var ganska tidigt. Därför blev jag ganska förvånad och glad när Johan ringde upp mig och sa att det skulle göras en långfilm.